Hej på er alla och välkomna att lära er mer om solvärmesystemens komponenter. Först tar vi en allmän överblick av system i mindre storleksklasser. Här ser vi huvudkomponenterna i ett system i småhusklassen. Vi ser en solfångare, en pumpgrupp, en slinga i beredarens nedre del, ett reglage. Andra viktiga delar i systemet är avlutningsutrustning, ett expansionskärl, en säkerhetsventil, välisolerade rör och en temperaturgivare. Här har vi pumpenheten och batteriladdaren. Värmesystemet medför endast några extra rör i uppvärmningssystemet. Det är lätt att installera enkla system och det behöver inte så mycket utrymme. Regleringsenheten är integrerad i pumpenheten. Man behöver ha ett skydd mot nedisning. En blandning av antifrysmedel och vatten är lämpligt att använda. Till exempel 40-50% propylenglykol lämpar sig bra. Det är viktigt att tänka på att solvätskan eller frostskyddsvätskan måste vara miljövänlig. Vanligtvis används propylenglykol, till exempel Tyfocor L. Glykol har lägre värmekapacitet än vatten. Det faktum att glykol har lägre värmekapacitet än vatten påverkar beräkningarna. Som ett exempel. Om man använder en 45% glykolblandning och energimätaren är inställd för att mäta vatten, visar mätaren ett värde som är cirka 10% för stort. Kom ihåg, etylenglykol är giftigt och ska inte användas. Solvätskan eller frostskyddsvätskan innehåller inhibitorer som minskar korrosion. Om vätskan ofta tillåts koka förstörs inhibitorerna och vätskan svartnar. Vätskan är klibbig och viskös och påminner om sirap. Den är också giftfri. Eftersom den kladdar lätt rekommenderas det att den används varsamt. Nu ska vi se närmare på kopplings- och förlängningsstycken som ingår i systemet. Rörlinjen består av flera kopparrör, kopplingsstycken och andra komponenter. Det är enkelt att kapa rören med en rörkapare. Rörlinjen från pumpenheten till beredaren består vanligtvis av kopparrör. Det finns olika sätt att koppla komponenterna. Ett sätt är lödkoppling. Klämringskopplingen används för att koppla solfångare och andra komponenter. Kapillärrören kopplas till varandra traditionellt genom lödning som ger en kapillärfog eller med en modernare kompressionskoppling, till exempel MAPRES. Rören mellan solfångaren och pumpen är alltid av metall. Vanligtvis är det av koppar eller så används rostfri aluminiumslang. I stora system kan även stålrör användas. Plaströr är inte lämpliga att använda då dessa inte tål höga temperaturer. Det lönar sig att luta rörlinjen från solfångaren mot beredaren då det är lätt att lufta och tömma den. Det är mycket viktigt att rören isoleras väl. Isoleringsmaterialet ska klara av temperaturer på över 160 grader Celsius. Mineral- och glasullsisolering samt EPDM baserad isolering, till exempel Aeroflex SSH eller Aeroflex HT, lämpar sig väl för isolering av rörlinjen. Utomhus ska isoleringen vara strålningsbeständig. Det rekommenderas att den ytbeläggs. Eftersom fåglar pickar i rörisoleringen rekommenderas ytbeläggning även av denna orsak. Ny nanosan aerogelisolering klarar ett temperaturintervall på
minus 200 till plus 200 grader Celsius. Den är lätt att installera, men dyr. Luftklockan släpper ut luft ur rören. Om det uppstår luftfickor i systemet flödar inte vätskan som den ska. Klockorna ska monteras i rörens högsta punkt. Den högsta punkten är vanligtvis i närheten av solfångarna, det vill säga klockorna placeras på den sista solfångarens matarrör. Först är ventilen öppen och luften strömmar ut. Vätskenivån stiger och höjer flötet som stänger luftventilen. Dessutom kan man använda en kurventil med vilken man kan stänga luftklockan efter några veckor. På så vis hindrar man skador på luftklockan orsakade av hetta från solfångarna. För solsystem erbjuds som regel modeller som tål hetta bättre. Ett membranexpansionskärl jämnar ut trycket när temperaturen varierar. När vätskan i solfångarna kokar tar expansionskärlet emot vätskan. Inuti expansionskärlet finns ett membran på vars ena sida det finns tryckluft eller kvävgas och på den andra sidan verkar trycket från nätverket. Membranen rör sig i kärlet och strävar efter att upprätthålla trycket i systemet. Expansionskärlet ska installeras på retursidan i systemet. Mellan expansionskärlet och solfångarna får inte installeras ventiler, men undantag för ventil 13, dess användning kräver verktyg. Om avståndet mellan expansionskärlet och solfångarna är kort och systemet är stort kan man använda en tom frontbehållare som skyddar membranexpansionskärlet mot värmen. Här ska vi se på pumpgrupper och styrenhet. Pumpgruppen består av värmeisolering, en pump, en termometer, riktningsventiler, flödesmätare eller rotameter, en tryckmätare, en påfyllnadsgrupp, en styrenhet och ett värmeaggregat. Rotametern eller flödesmätaren ger en grov uppskattning av systemets flödeshastighet. Den ger en möjlighet att kontrollera att vätskan rör på sig. Då lyfts tyngden i konelementet upp. Konelementet är tillverkat av glas så att man kan följa med tyngdens läge. Ytterligare finns en komponent som kallas airstop. Det är aerator och gör det möjligt att släppa ut luft ur systemet, en avluftare. Det gör man genom att öppna skruven som finns en på vardera sidan om konelementet. Avluftaren är en del av pumpgruppen. Vi har tre slag av ventiler i systemet. En bakslagsventil, den är en riktningsventil och utgör en spärr för fri cirkulation. Den släpper flödet i endast en riktning och hindrar fri cirkulation och urladdning av beredaren på grund av temperaturskillnader. Bakslagsventilen är integrerad i pumpgruppen i småsystem. Den andra typen av ventil är en säkerhetsventil. Den är fjäderbelastad och skyddar rören mot övertryck. I solsystem är trycket vanligtvis 6 bar och ovanpå ventilen finns en testknapp. Den tredje typen av ventil används för att fylla på och byta solvätskan i systemet. I mera invecklade och stora system används ofta en trevägsventil som också blandar och styr vätskan. Pumpar i solsystem för egna hemshus är ganska små,
mindre än 50 watt. Ofta är det mellan 15 och 30 watt. Pumpen styrs av en styrenhet. Pumpens effekt kan väljas med en växelriktare eller i gamla modeller med en brytare. En pump som styrs med en växelriktare börjar gå snabbare när temperaturskillnaden mellan solfångarna och beredaren ökar. Den regleras med en styrenhet. Det är obligatoriskt att ha en styrenhet för regleringen sedan år 2015. En pump med brytare fungerar enligt principen on-off. Man väljer önskad effekt med brytaren i samband med installationen. Som värmeöverföringsslinga används ofta en kamkopparslinga. Dess yta är cirka 0,35 kvadratmeter av solfångarens yta. Ytan för ett 22 mm kamkopparrör är cirka 0,25 kvadratmeter per meter. Ytan för en slätrörslinga är cirka 0,25 kvadratmeter av solfångarens yta. Man kan tillverka slingorna själv av till exempel 18 mm glödgat kopparrör. Rörets överföringsyta är cirka 0,0565 kvadratmeter per meter. En skivvärmeväxlare används i större solvärmesystem. Sådana som är större än 10 kvadratmeter. Ifall spiralen blir för stor eller om det inte finns en beredare. De två flödena separeras med metallskivor så att endast värmen överförs. Dessa är mycket effektiva och kompakta. Sen ser vi på beredare. Beredaren är fylld med bruksvatten som värms upp med en slinga och ett elmotstånd. Energiberedaren fylls med uppvärmningsvatten. Bruksvattnet värms upp med två slingor. Den nedre är en förvärmningsslinga och den övre en eftervärmningsslinga. Värmen utnyttjas för uppvärmning av såväl bruksvattnet som huset. I nedre delen finns även en slinga för solvärme. Kombiberedaren är en specialberedare. Det finns rör inne i beredaren. Med dessa styr man vattnets skiktbildning. Det varma vattnet stiger upp till rätt temperaturskikt i rören och blandas inte på vägen med det omgivande kallare vattnet. Sen har vi saltberedare. Värmen från solfångarna och gengasdriven vattenmantlad kamin lagras i flera PCM-beredare. Det har en kapacitet som sammanlagt motsvarar en vattenberedare på 1000 liter. Liten storlek 310x310x1700 mm. Lämpar sig bäst för ganska höga temperaturer, över 50 grader. Totalpriset är cirka 2000 euro. I solfångare finns vanligtvis en liten bit av koppar eller aluminiumrör till vilket följande solfångare eller ett annat rör kan kopplas. Fogen kan göras med en klämringskoppling i mässing och då undviker man att kopparmetall och aluminiummetall bildar ett galvaniskt element. När det gäller seriekopplade fångare lönar det sig att använda flexibla kopplingar så att inte värmeutvidgningen i onödan belastar solfångarna. Fundera ut vilken bildtext hör ihop med vilken bild. Placering av beredarens givare. Bästa platsen för beredarens temperaturgivare är en tredjedel ovanför returkopplingen. Om givaren ligger under spiralen kan beredaren överhettas eller värmen pumpas till taket. Om givaren är eller finns ovanför spiralen stannar solsystemet innan beredaren är full. Vi ska fokusera på energimätning. Solar K-Mark
europeisk certifiering för högklassiga solfångare gör det lättare att hitta högklassiga produkter, främjar och upprätthåller höga kvalitetsstandarder för solfångare, tillhandahåller omfattande information om fångarnas egenskaper. Certifikatet garanterar att solfångaren är testad enligt standarden EN12975. Det finns 8 instanser som kan bevilja Solar K-markering.